Hej och välkomna till Ntd Nyheter. Jag heter Dan Alfjorden. Här är våra rubriker. Den amerikanska folkhälsomyndigheten CDC bekräftar att koder används för att spåra vaccinationsstatus. Modernas vd frågas ut om vaccin i senaten. USAs representanthus fördömer organskörd. Det kinesiska kommunistpartiet toppar listan över säkerhetshot enligt underrättelsetjänstemän. Före detta transsexuell tonåring stämmer vårdgivare. USAs federala regering vidtog i förra veckan flera åtgärder för covid-19. Å ena sidan upphör det nationella nödläget, å andra sidan inleds en satsning på nya vaccin och behandlingar för flera miljarder dollar. Här följer mer. Biden-administrationen startar ett program på 5 miljarder dollar för att påskynda utvecklingen av nya vacciner och behandlingar mot covid-19. Vita huset sa i ett uttalande till Epoch Times: för att ligga steget före det snabbt utvecklande viruset som orsakar covid-19 kommer Project Next Gen att påskynda och effektivisera den snabba utvecklingen av nästa generations vacciner och behandlingar genom samarbeten mellan det offentliga och det privata. Project Next Gen har ett liknande tillvägagångssätt som föregångaren Operation Warp Speed som lanserades under Trump-administrationen 2020. De liknar varandra i det avseendet att de samarbetar med företag i den privata sektorn för att påskynda utvecklingen av vacciner och terapier. Administrationens covid-samordnare berättade för Washington Post: det har varit mycket tydligt för oss att marknaden för detta rör sig mycket långsamt. Det finns mycket som regeringen kan göra, administrationen kan göra, för att påskynda dessa verktyg. Han sa också att de inte kan säga när produkterna kommer ut. Enligt honom beror det på takten i de vetenskapliga framstegen. Programmet har 3 huvudmål: skapa monoklonala antikroppar som är resistenta mot covid-varianter, skapa vacciner som kan skydda mot flera olika coronavirus, även kallade pan-coronavirusvacciner, och skapa vacciner som kan ges genom näsan i hopp om att de dramatiskt kan minska infektions- och överföringsfrekvensen. Detta sker samma dag som president Biden undertecknade en åtgärd för att avsluta det nationella nödläget. Detta sker mer än 3 år efter det att regeringen införde nödläget. Resolutionen antogs av senaten i slutet av mars. Många demokrater anslöt sig till republikanerna och stödde åtgärden. Lagstiftningen innehöll en enkel beskrivning på en rad som förklarade att det nationella nödläget för pandemier härmed avslutas. USAs främsta folkhälsoinstitut bekräftar att de medicinska koder som visar vaccinationsstatus för covid-19 används för att spåra människor. USAs folkhälsomyndighet CDC säger att de inte har tillgång till uppgifterna, men att hälso- och sjukvårdssystemen har det. Folkhälsomyndigheten säger att koderna skapades för att vårdgivare ska kunna utföra spårning inom sin verksamhet. Folkhälsomyndigheten föreslog koderna 2021. En kod är för ovaccinerad för covid-19 och en annan för delvis vaccinerad. Folkhälsomyndigheten sa att man inte spårar denna information. Men en sjukförsäkringsleverantör sa att koderna skulle vara till hjälp för att nå personer och ge dem vaccininformation. Världshälsoorganisationerna har upphovsrätten till koderna, men har tillåtit den amerikanska regeringen att använda dem. Folkhälsomyndigheten har inte svarat på frågor från kongressledamöter som oroar sig för integritetsfrågor och övervakning av personliga hälsobeslut. På Capitol Hill ställdes Modernas vd inför en intensiv granskning i senaten den 22 mars. Lagstiftare pressade vdn om problem med företagets covid-19-vaccin. Modernas vd Stefan Bancel vittnade inför senatens kommitté för hälsa, utbildning, arbete och pensioner den 22 mars. Det farmaceutiska företaget meddelade nyligen att de kommer att nästan fyrdubbla priset på sitt covid-19-vaccin till 1470 kronor per dos när sprutan kommer ut på den kommersiella marknaden. Vaccinet kostade cirka 295 kronor per dos vid den statliga upphandlingen. Kommitténs ordförande Bernie Sanders bad Bancel att ompröva beslutet. A company that would not have developed this vaccine without the help of the taxpayers of this country now comes before the public and says, oh, by the way, we want to quadruple prices. So the price is not linked to the company's performance. The price is linked to the value of a product, to the patient and to the impact on the patient. That's how we set price. Efterfrågan förväntas minska med 90% när vaccinet kommer ut på den privata marknaden senare i år.
Senatorerna tog också upp oron över en royaltybetalning på $400 miljoner som Moderna gjorde till federala tillsynsmyndigheter som också är ansvariga för att godkänna och rekommendera vaccinet. Andra lagstiftare fokuserade på vaccinets skadliga biverkningar. Senator Rand Paul frågade Bansell om det fanns en ökning av myokardit bland unga män som tagit Moderna-vaccinet. The data I've seen from the CDC actually shown that there's less myocarditis for people who get the vaccine versus who get COVID infection. You're saying that for ages 16 to 24 among males who take the COVID vaccine, their risk of myocarditis is less than people who get the disease. That is my understanding. That is not true, and I'd like to enter into the record 6 peer-reviewed papers from the Journal of Vaccine, the Annals of Medicine that say the complete opposite of what you say. I also spoke with your president just last week, and he readily acknowledged in private that yes, there is an increased risk of myocarditis. The fact that you can't say it in public is quite disturbing. Myokardit är en typ av hjärtinflammation som kan leda till döden. Diagnoser av myokardit inom den amerikanska militären ökade med 130% under 2021 jämfört med genomsnittet från 2016 till 2020. Detta enligt nyligen offentliggjorda uppgifter från Defense Medical Epidemiology Database. Uppgifterna hämtades av en visselblåsare och presenterades för senator Ron Johnson. För att bekämpa brott mot mänskligheten antog USAs representanthus den 27 mars ett omfattande lagförslag för att straffa det kinesiska kommunistpartiet för organskörd från samvetsfångar som sker under tvång. Lagförslaget Stop Forced Organ Harvesting Act of 2023 antogs med röstsiffrorna 413 mot 2. Det syftar till att sanktionera alla som är inblandade i den fruktansvärda handlingen. Den ska också kunna kräva att regeringen varje år rapporterar om sådana grymheter som äger rum i alla främmande länder. Mer än $1 miljon i böter och upp till 20 år bakom galler. Det är vad amerikaner kan få utstå om de främjar organskörd som sker under tvång, oavsett var i världen. Det nya straffet finns med i ett lagförslag som just har antagits av representanthuset. Vad är då målet? Att bekämpa ett brott som sedan länge förekommer i länder som Kina. Every year, under General Secretary Xi Jinping and his Chinese Communist Party, between 60,000 to 100,000 young victims, average age 28, are murdered in cold blood to steal their organs. These crimes against humanity are unimaginably cruel. I åratal har Kina matchat ihop patienter med organ i en hastighet som är otänkbar i västvärlden. Förra året tog det 4 dagar att få ett hjärta till en patient i Wuhan. År 2020 gav läkarna en kinesisk kvinna 4 hjärtan att välja mellan på bara 10 dagar. Och 2005, efter ett telefonsamtal från en högt uppsatt kinesisk hälsovårdstjänsteman, levererade 2 sjukhus i Kina 2 levrar till tjänstemannen inom 24 timmar. I USA är det vanligt att patienterna får vänta 1 år på ett hjärta. Just nu står över 100 000 amerikaner på den nationella väntelistan för transplantationer. Det är vanligt att patienter dör medan de väntar. Utan att ha ett frivilligt organdonationssystem som det amerikanska blev Kina i början av 2000-talet den främsta destinationen för organturism. Utlänningar reste till Kina för att få organ, lockade av de extremt korta väntetiderna. Frågan som västvärlden har ställt till Kina i åratal är var organen kommer ifrån. Ethnic groups targeted for this mass harvesting include Uyghurs, who suffer from Xi Jinping's ongoing genocide, and the Falun Gong, whose peaceful meditation and exercise practices and exceptional good health make their organs highly desirable. Uigurer är en muslimsk minoritet från Kinas Xinjiang-region. Falun Gong är en fredlig meditationsmetod med utövare spridda över hela Kina och världen. Peking har förföljt båda dessa grupper genom att gripa, häkta och tortera dem i fängelser, och det handlar om miljontals människor. Rapporter om Pekings organskörd som sker under tvång uppdagades först 2006, och om vi går fram till 2023 så pågår det fortfarande. We also know through open source Chinese language media that elderly high-ranking Chinese Communist Party officials have received replacement organs from the very people they despise, like the Falun Gong, like the Uyghurs, and oppose. And there's one particular hospital, Army Hospital 301 in Beijing, that excels at this. Ntd träffade kongressledamot Smith efter omröstningen
Smith konstaterade att det finns en brist på åtgärder i USAs politik. Where is the president, the secretary of state, right on down the line, but starting with the president and the vice president, raising this face to face with Xi Jinping and their interlocutors as they meet? Have you heard of it? I haven't. Han tillade att organskörd som sker under tvång är en stor affärsverksamhet för det kinesiska kommunistpartiet och det finns inga tecken på att den kommer att avta. Resten av världen måste därför driva på för att bekämpa denna praxis. Det kinesiska kommunistpartiet KKP är det största hotet mot USAs nationella säkerhet och ledarskap i världen. Det säger USAs chef för den nationella underrättelsetjänsten. Påståendet gjordes vid en utfrågning i senaten om globala säkerhetshot. Den 8 mars delade topptjänstemän från underrättelsetjänsten med sig av vad de anser vara de största hoten mot den nationella säkerheten. Kinesiska kommunistpartiet KKP toppar listan. Senatorerna uttryckte oro över den snabba tekniska utvecklingen i hela världen och om USA kan hålla jämna steg med de hot mot den nationella säkerheten som innovationerna medför. Senator Marco Rubio, vice ordförande i utskottet, frågade om den sociala medieappen TikTok och de hot som den utgör. FBI-chefen Christopher Wray bekräftade att KKP skulle kunna använda TikTok för att kontrollera programvaran på miljontals enheter om de fick möjligheten och för att kontrollera uppgifter på miljontals användare. Could they use it to drive narratives, like to divide Americans against each other? For example, let's say China wants to invade Taiwan, to make sure that Americans are seeing videos arguing why Taiwan belongs to China and why the U.S. should not intervene? Yes, and I would make the point on that last one in particular that we're not sure that we would see many of the outward signs of it happening if it was happening. Rubio anser att TikTok förmodligen är ett av de bästa övervakningsverktygen i världen. We've invited them in and protected them by our laws. So I don't understand why this company is allowed to operate. Ray påpekade skillnaden mellan den privata och den offentliga sektorn i USA, men han säger att den gränsen inte finns för KKP på det sätt som den fungerar. Han säger att teknik och ekonomisk säkerhet har blivit hopplöst sammanflätade med den nationella säkerheten. On the cyber side, our critical infrastructure is in 85% of it or something is in the hands of the private sector. And if you look at our innovation, if you look at our PII, our personally identifiable information, the percentage is even higher. And if you look at what the Chinese are trying to steal, that's where it is. Senator Mark Warner, som är ordförande i utskottet, ifrågasatte konsekvenserna för den nationella säkerheten om Kina tillåts leda utvecklingen på områden som 5G, utvinning av sällsynta jordartsmetaller och bioteknisk innovation. Han fokuserade på amerikanska företags investeringar i Kina. Too many of our corporate world still believes that that these collaborations inside of China are benign. Even though when they turn a blind eye to the literally unprecedented amounts of intellectual property theft, too often because they're making way too much money on investing in China tech. Senator John Cornyn tog upp frågan om att USA finansierar sin främsta motståndare och hjälper dem att öka sin militära styrka. Han säger att bristen på öppenhet gör det svårt att bedöma problemet. Avril Haines, chef för den nationella underrättelsetjänsten, säger att ett system bör införas för att skapa öppenhet kring USAs investeringar i Kina. Den faktiska volymen av hur många amerikanska affärshemligheter som stjäls av Kina har återigen hamnat i rampljuset. Vi får en analys av detta från en expert som arbetar för att få ett lagförslag infört för att förhindra detta. Please welcome Randy Landrino, the president of US Inventor Inc. It's great to have you with us today, Randy. Great to be here. Representatives heard testimony from experts that the Chinese Communist Party steals up to $600 billion of U.S. intellectual property every year. That's around $6,000 for every American family. Can you describe how this process takes place and what safeguards can be put in place to prevent it? You know, I mean, they've been doing this for quite some time. And part of the problem is that we have huge corporations that want to be in China. And in doing so, they give up. They're required to give up all their trade secrets, and they do so voluntarily to be in that market. And that creates a huge long-term problem because then China has everything they need to simply replace those guys. But as far as the theft, I mean, look, you've got hacking that happens.
You've got spying that happens. I mean, golly, I don't know if you followed what happened regarding Chinese grad students getting into important universities where they're doing viral research and having access to very, very sensitive things and these are individuals that have been, in many cases, eventually proven to be tied to the CCP. So they're very smart, they're very devious, and they're using everything they can to get ahead of us. So Randy, you touch on these Chinese nationals in America being able to have access to these sensitive pieces of information. Now, one expert said the Chinese regime steals basically everything related to intellectual property. That includes aerospace, deep sea technology, biotechnology, information technology, manufacturing, clean energy, electric battery technology, and DNA genomics. These are some really sensitive fields. What needs to be done to wake the U.S. up to this threat? You know, I think we kind of take a lot for granted, and we've had it so easy for so long, and a lot of Americans don't really understand the threat. Part of it is if they're being lax with their secrets, wow, that's a problem. But another side of it is being lax or giving up the secrets as part of a deal to be able to be in the Chinese market. Again, that's a very short-sighted view that ends up hurting America, and the very companies who do it for short-term gains hurts them drastically long-term. I think, I'm not sure what can be done legislatively, but I got to tell you, a lot of this boils down to people simply being aware and doing the right thing. Randy, has the U.S. done anything that would facilitate this intellectual property theft by the CCP? Oh, you know, the thing one of the things that U.S. has done that's shocking in this effort to that big tech had a big part in to weaken, to make it easier to invalidate the patent of a startup that otherwise would have competed. What was created was an administrative court. So where all the battles regarding intellectual property used to take place in a real court with a judge and a jury and a lot of due process. Now they almost all end up in this administrative court. It's very unjust, where 84% of the patents that get totally reviewed there get invalidated. And Chinese companies connected to the CCP also use this administrative court legally to invalidate the patents of Americans and take our technologies. ZTE and Huawei have done it a couple hundred times. I can tell you of another situation too, where big tech entities are kind of working with Chinese CCP entities. There was recently a case of an American inventor who had his patent validated by Microsoft using this administrative court that's part of this new broken system we have. They actually didn't do it for themselves. They did it for their strategic partner, Xiaomi, a Chinese company. And how is it that an American company is invalidating the patent of an American for a Chinese CCP-connected entity? It's all wrong, and that's a big thing that U.S. Inventor is involved in. It's usinventor.org, and all of your viewers can go there and can be a part of this effort to restore American inventors and startups by signing our inventor rights resolution. That is very concerning how this patent invalidation is facilitating this process. Randy Landrino, the president of U.S. Inventor Inc., thank you so much for your analysis. Thank you. Och nu hör vi från en kvinna i Kalifornien som en gång identifierade sig som transsexuell. Hon fick båda sina friska bröst bortopererade när hon bara var 13 år. Hon ångrade senare beslutet och stämmer nu de ansvariga. Leila Jane har haft många psykologiska problem så långt tillbaka som hon kan minnas. I experienced suicidal ideation from a really young age, like first grade, ever since I understood the concept of death. I would sob so hard sometimes as a young child I would start throwing up and gagging. Hon kände sig också annorlunda jämfört med andra barn i sin närhet. Yeah, I felt a really strong disconnect from other girls. I still do. I just didn't really feel like one of them. I kind of felt this way though about boys too. I didn't really feel like one of them either. Efter att ha sett reportage om kända transpersoner som Caitlyn Jenner på nätet bestämde sig Laila för att besöka en terapeut på en klinik för transsexuella när hon var 11 år. And she really just kind of sat back and said, okay,
You're not the first trans person to come through my office. You're not going to be the last. You know, this is normal. This happens. And she really just affirmed. She didn't ask any meaningful questions as a, why do you feel like this? Why do you want to make these changes? What prompted this? Is there something underlying? Maybe there's some underlying trauma that could be fueling this. Leila fick p-piller för att stoppa sin menstruation. Så småningom hänvisades hon till Dr. Susan Watson på Kaiser Permanente Transgender Clinic i Oakland. Leila säger att hennes psykiska hälsa inte uppmärksammades särskilt mycket. I had nobody else looking at the mental side of things. I didn't have consistent therapy with the local therapist. That wasn't required, so I just didn't do it. Hon säger att de hade ett par möten med Dr. Watson där de diskuterade de långsiktiga effekterna. You know, I was a child and I don't think I really fully understood the permanence and everything. I mean, you don't let a kid at that age smoke, drink, get a tattoo, vote, drive. But I was allowed to do that. Leila fick nervskador samt flera andra biverkningar och står inför en eventuell infertilitet. Hon identifierar sig inte längre som transsexuell. Hennes juridiska team anklagar hennes vårdgivare för att grovt och hänsynslöst ha brutit mot den vårdetiska standarden och för att inte ha bedömt och behandlat hennes komplexa uppsättning av psykiska symptom på ett adekvat sätt. De anklagar också Kaiser Permanente för att ha övertalat Leila och hennes föräldrar genom ett hot om risk för självmord. Ntd kontaktade Kaiser Permanente men har inte fått något svar. Vi frågade Leila om hon har några råd till de som befinner sig i en liknande situation som hon själv befann sig i. Really, just to slow down. Make sure you get your mental health checked. There's no rush to do this. You know, I've met so many people who transition as adults and they're honestly, if anything, more passable, they're happier, they're more mentally stable because they made this choice as an adult. Leila säger att hon inte har någon tanke om att vilja se färre transpersoner, men hon skulle vilja se färre detransitionerade personer och tillägger att det inte är en lätt väg att gå. Kentucky har antagit en lag som hindrar minderåriga från att få tillgång till könskorrigerande behandling. Detta gör Kentucky till den 11:e staten i USA som förbjuder sådana ingrepp för minderåriga. Det är också den 8:e delstaten att göra detta i år. Lagen förbjuder barn under 18 år att få tillgång till kirurgiska könskorrigerande ingrepp. Den förbjuder också pubertetsblockerare och hormonbehandlingar. Den nya delstatslagen förbjuder också lärare i offentliga skolor att diskutera sexuell läggning eller könsidentitet upp till 5:e klass. Dessutom förbjuds elever att använda toaletter och omklädningsrum som inte återspeglar deras biologiska kön. Delstatens lagstiftare åsidosatte Kentucky guvernörs veto för att anta lagen. En kommunikation till själ och ande, så beskriver en sångare som sjunger i filmmusik Genuine Performing Arts. Låt oss höra mer om varför föreställningen får honom att vilja bli en ännu bättre människa. Rick Rizzo är studiosångare. Han har sjungit soundtracket till bland annat Lejonkungen och Shrek 2. Den 22 mars gick han för att se Genuine Performing Arts. Being in entertainment for so many years, I know the difference about when a performance moves you. But when it goes beyond intellectual and it goes to the spirit and the soul and the heart, that's what I felt. I felt like I had embraced Chinese culture. And it was so motivating for me to want to be even a better person that I try to be. Det främsta klassiska kinesiska danskompaniet har just avslutat 3 föreställningar i Northridge i Kalifornien. Rizzo noterade det tvåsträngade instrumentet kallat erhu. Han sa att det verkligen fångade hans och hans frus uppmärksamhet. We were looking kind of nudging each other silently going like, wow, this is something that in all of our life we've never experienced that kind of musical expression. It was almost like, because we're both professional singers, where there is that person that is just so much of a virtuoso that it's undeniable. You can just think we're in another dimension right now. So that's how we felt. Oh my goodness, they were just like they touched my spirit. They were so transcendent. It was amazing. You know, you have to be an actor to be a singer. You have to really be in touch with the emotions of a song. And there are times where
you have to really dig deep. And I feel like that instrument, oh my goodness, it like really reaches into your heart. It reaches into your soul in the most tender, touching ways. Utöver Arhun sa Rizzo att koordineringen av musiken och dansen var perfekt. This was beyond a good effort. This was, for me, about as close to perfection in terms of the art form and the marriage between the orchestral aspects and the actual dancing aspects and performing aspects. It was seamless. Absolutely wonderful. Han sa att det andliga budskapet som skildrades i föreställningen gav en genklang inom honom. My heart and my soul resonated to that message because I do believe that we are not here by happenstance, that we have a divine creator and that we carry that imprint on our own souls and spirits, and we let a lot of things get in the way, so to come back to that reminder was fabulous. Att förmedla detta uppdrag är att återuppliva Kinas 5000 år gamla traditionella kultur. Andra gäster uppskattade också de traditionella värderingarna i programmet. I think they're great. I think we're losing those. I mean, I look in all of the countries, I see the homogenization, so it's nice to see that continuity still there, the respect of elders, the respect for individuals, each other. And you see in different cultures this respect is being lost. Chen Yuns turné fortsätter i USA, Europa och på andra platser. Chen Yun uppträder i Sverige, i Linköping och i Stockholm i början av maj. Tack för att du har tittat och på återseende. En föreställning som verkligen betyder något. För var och en av oss. Detta är vad du har väntat på. Se den minst en gång i livet. Köp biljetter nu på chenjun.com.